Styrelsen hade möte i måndags och jag ska lite redogöra för de ärenden som behandlades. Ärenden för kännedom där behandlades att den här besväret som hade riktats mot Nabbskata detaljplan så hade behandlats i Vasa förvaltningsdomstol och kommunen vann besväret så att det här besväret förkastades. Det finns ju en möjlighet att gå vidare till högsta förvaltningsdomstolen så det är 30 dagars besvärstid. Så påbörjar Lasmo eller försöker påbörja ett projekt för vandringslederna för att få den bättre i skick. Och vi kommer då att lämna in en projektansökan om detta. Motionen om byvägen i Boson som inlämnades på förra fullmäktigemötet så går vidare till nämnden för tekniska tjänster för utredning. Motionen om tidigare läggning av revideringen av strandgeneralplanen som också inlämnades vid förra fullmäktigemötet så går då vidare till planläggningssektionen. Kommunstyrelsen gav utlåtande om utkastet till förordning om stomnätet som ni säkert har märkt att det har varit aktuellt i pressen. Och där har ju kommunen samma åsikt som många andra här i Nejden och i Vasa att det här riksväg 8 ska inte nedklassas utan den bör finnas med i de här planerna. Vi ska se dem om våra utlåtanden får positiv effekt. Så godkändes en ändring i grundavtalet när det gäller samkommunen för SK socialtjänster. Det är ju den här finska motsvarigheten till Kårkulla. Och det var bara smärre ändringar. Det är någon kommun som har blivit sammanslagen. Och så var det någon paragraf gällande socialvårdslagen som har ändrat. Det här går då vidare till fullmäktigemötet som vi har 8.10. Så har det kommit en skrivelse från Näs hem och skola angående utrymmesbristen i Näs skola. Det här går vidare till nämnden för tekniska tjänster som ska utreda då utrymmesbehoven i kommunens alla skolor. Det kan ju finnas behov också på annat håll. Så det här kommer så småningom tillbaka till styrelsen. Så har kommunen fått det här erbjudandet om att teckna aktier i 2M IT och YS riktade emission. Och där kom förslaget, eller beslutet blev då att vi inte tecknar aktier. Och det här är ju ett bolag som skulle syssla med IT inom sjukvården. Och kommunens motivering är att det här inte går med att vi upprätthåller ju inte direkt social- och hälsovårdstjänsterna i egen regi utan det går ju via Social- och hälsovårdsverket och staden Jakobstad. Så beslut som om hyrorna i kommunens bostadsfastigheter 2019. Och där skulle det bli för oförändrade även nästa år. Och det gäller ju då bostäderna som finns i Björkbo, alltså Holm gamla skola, vid Grev, Koljas och Holmvägens fastigheter. Så ingen höjning föreslås och det godkände styrelsen. Sen hyrorna vid Sandlundens åldringscenter där hyresberäkningen sker enligt Trello-modellen. Där föreslås en höjning som då blir på några procent. Och det godkände också styrelsen. Sen behandlades Vattenverkets bruksgrund anslutningsavgifter både när det gäller hushållsvatten och avloppsvatten. Och det här är ju ett ärende som går vidare till det här fullmäktige för avgörande. Bruksvattnet föreslås till 1,25 euro per kubikmeter, grundavgiften 2,80, anslutningsavgiften 125 euro per poäng. Och för ett egna hemshus skulle det här betyda ungefär 2,000 euro när det gäller hushållsvatten. När det gäller avloppsvattnet skulle det betyda ungefär, vi ska se här vad de skriver.
det var nog 4560 för ett vanligt egnahemshus när det gäller avloppsvatten. Men det här går som sagt i fullmäktige för behandling. Det var det ärende vi hade.